vi håller på och åker över en bro. Åker till den där ön. Alltså där längst där framme. Där. Så här ser bron ut. Alltså wow. Bron är snart slut. Jag fick den här maten. Och det var gott. Förlåt om ni tycker att jag har postat för mycket videos. Vi har postat 3 idag. Jag passar på att likea, prenumerera och ta klockan på så att ni inte missar mina videos. Ser ni där borta? Vattnet är så fint, eller hur? Nu ska vi åka in! Akta dig, Isak! Jag håller på och filmar. Jag älskar de här vita. Oh, förlåt, jag ska sluta. Vi ska till Öland. Där, södra Öland. Det kommer bli så kul! Jag kommer ge en del 2 till er. Jag kommer ge en del 2 till er. Så att... Ja, du vet. Jag kommer ge en del 2 till så ni kan se hur det ser ut framme. Då kommer vi cykla lite runt och köpa glass. Tvättcenter.
åker vi upp en bro igen. Woohoo! Där till det där. Oh my god. Öland djurpark. Nöjespark. Wow. Ölands djurvattenpark. Eller jag vet inte riktigt om det stod vattenpark. Men... Nu åker vi inte till södra Öland. När är vi framme förresten? Ja, 3 minuter. 3 minuter kvar! Vi är framme om 3 minuter. 3 minuter. Vi har tagit 6 timmar redan. Och det är bara 3 minuter kvar. 6 timmar och 57 minuter. Jag har sovit typ hela tiden. Och nu är det 6 minuter också. Men i alla fall, 3 minuter kvar. Kom igen! 2 minuter kvar! Visa skogen lite. Oh, ser ni där? Där är en träkoja. Såg ni? Där. Ja, ni ser inte. Vad fint de har gjort. Nu ska vi åka in hit. Meter. Wow, stugor. Det här kommer bli så fun. Orkar ni verkligen titta mer? Det har gått 7 minuter. Är vi framme nu? Nej. Nej, på riktigt. Det är en minut.